Kör vi igång. Som vanligt en halvtimme. Och när ni spanar tar ni naturligtvis ett flygplan med så lågt nummer som möjligt som inte blockerar eller hamnar bakom någon eller... Smart. Tyckte jag såg ett plask där nere, men det var tydligen en båt. Ja, kossorna har inga båtar, så det behöver du inte oroa dig över. Ja, det där var nog... Är det Anderson eller är det den civila flygplatsen? Nej, jag är på väg mot den civila flygplatsen. Big fail. Det är den med en massa gröna rökpuffar på. Ja, jag noterade det. Jag tyckte väl att flygplatsen jag var på väg till var lite väl liten. Ja, oh, du, det här kunde ju så jobbigt. Bara om man faktiskt bryr sig om att träffa flygplanen. Sånt. Det var väldigt många flyg här på marken. Ja. Oh. Det kan kunna vara väldigt lätt. Är det de här kossorna som skapar köerna på Arlanda? Ja, jag menar, det är uppenbarligen så att inga plan här kan starta. Oh, det där var... Pammo. Det var marken där, ja. Och lag. Ja, det blev lite. Jättemycket lag för alla enheter. Alltså stationära. Eller de på mark. Det är inte mycket kanonarmor för. Möt er död, kossor. Se om jag har någon ammo kvar då. Någon är framför mig, precis. Men nej, ammo slut. Den landar någon annanstans. Vi har brytpunkt på L-mål, eller hur? Jag vet inte fan. Det har vi säkert. Vi inte landa på från andra hållet bara. Ja, jag kan ju säga att den där andra strippen, eller banan eller vad man ska kalla. Det är gräs hela vägen. Tillbaka. Ja, ska vi komma in för landning? Men Shooter har ingen aning om vart han är på väg. När kommer hon? Jag kan inte se folk på FD-kartan nämligen. Gå fort där. Ja, nackdelen med att landa åt andra hållet är att man flyger in i dem som...
Ah, det är anledningen till att jag inte ser någonting. Jag är på väg åt helt fel håll. Jag var på väg åt annat håll på... Ja, men, som sagt var... Hur gick det där? Jag skyller på att L-mål visade mig fel. Nej, jag är för långt bort för att orsaka några olyckor just nu, om jag får vara rättvis. Det var några som envisades med att landa från andra hållet och krockade in i saker som stod på banan naturligtvis. Ja, det var Sonic som försökte väja för någon som landade åt fel håll. Så vi landar samma håll vi startar, eller? Det brukar vara smidigt så. Som sagt var, blir startbanan obrukbar på grund av... Inga gratlöran. Så vi går in för landning. Skippar jag precis ut. Så jävla härligt att ha ledigt imorgon. Och hela veckan också. Säg Erik och håller med. Som fick lite G-lock där. Oj då. När jag vaknade upp så gled jag längs marken. Ja, ja, där kan man väl också landa, antar jag. Jag får tipsa om att inte hålla in ena hjulbromsen när man sätter ner. Sluta explodera när jag startar! Det är svårt. Det är svårt när man glömmer av att man har foto på pedalen och trycker bromsen. Åh, vad det är. Ja, den här gången flyger jag i alla fall åt rätt håll. Du är en klar för det faktiskt. Det var fint. Men vad fan? Jag tittar bakom sig. Två som startar samtidigt. En sladdar av banan och rakt in i skogen. Och andra måste tvärbromsa. Jag trodde ni kunde det här med att starta Viggen vid det här laget. Det här är 37:e. Jag tycker det var kul. Kan och tillämpa två olika saker. Ja. Tjuren går in för eld.
se, har vi kul. Shooter, kis på ledet. Hej! Mitt plan har några nya hål i sig. Här får man tydligen lida pin för att man använder korrekt inflygningsprocedur för A-kanon. Som sysslar till vi med. Det här är 37. Lyckades du skjuta ner dig själv, eller? Nej, men någon var nära på att skjuta ner mig. Skippy short one. Jag vet att det var någon som flög förbi mitt sikte när jag sköt precis nyss, men det var långt ifrån. Det var ju helt säkert. Vägen till landning. Just det, det kan man ju börja se. Ja. Jag bara tömde Akan-kapslarna på ett pass och sen drog. Det känns som det mest tidseffektiva sättet att göra det här på. Du håller dig till vänster delen av banan och så håller jag mig till höger. Åh, oh, där är spannan om din. We are landing here. You mind getting out of the way? Är du på väg ner fortfarande, Shuja? Sjunker med oroväckande hastighet. Vem är det som håller på att sladda runt här framför mig nu? Piff eller puff antagligen. Det måler jag inte, bara i luften. Jag är på final. Shooter, showing it how it's done. Okej, håll dig på vänster då. Vad sa du? Ska jag göra som Moderaterna? Ska jag rösta på Moderaterna? Full on höger. In i palmen bara, det är fint. Här skippar jag bara. Är det en Migge som landat? Nej, det var en F-15. En F-15? Ja, det var ganska lika faktiskt. Ja, tiden. Kör du på väg upp? Räknas det om man landar på Guam? Alltså på Anderson. Bland korna? Bland korna. Ja, då kommer du inte upp igen. Okej. Okay. Oj, 5000 meter. Jag har ju ingen koll på var folk landar, så ni kan ju lika gärna slänga kärran i sjön om det är så, men det är ju inte lika roligt förstås. Shooter går in. Anderson. Du som står på plattan här, ska du starta eller? Jajamän. Du kanske vill vänta. Gasa på för fan. Jag tar det. Och håll på din sida så tar jag den andra sidan. Ja, nu är det lugnt för nu kommer jag inte ikapp dig. Skippa RTB. Shoot RTB. Säkert dansar RTB. Det där var... Vad är det för knapp? Det är den knappen du trycker på, Biscuit. Den knappen du trycker på. Startsystemet. För så här är det. Vi vet inte vilken knapp du trycker på.
Han får gärna söka på allt F4. Nej, ja, det får han inte. Det går inte ens i DCS. Lugna er nu, barn. Vi är inte barn, vi är tonåringar. Ni låter väldigt mycket som mina elever, och mina elever är barn. Jag har semester, jag tänker inte hantera tonårsdrama just nu. Nej, det behöver du inte, det är inte drama. Nej. Kör på vägen. Landar. Det där sen som en väldigt dålig idé. Varför då? Som tur var det jag sköt på flygplanen. Jag bara testar om Erik har rätt i det han säger. Jag tror att man träffar med ett flygplan så får man minus 50 poäng eller sånt där. Ja, det jag ville testa, det var Erik sa, om man landar på Anderson så kommer man inte därifrån. Det är det jag just nu testar. Skipper start då. Dagis landar. Shuri kan bekräfta att det går att starta och landa på Anderson. Vi har således rensat fältet med en hel del kossor. Roliga är när kossarna är där. Vissa av dem verkar inte ha någon hitbox. Plötsligt så har de en hitbox och så är man typ befriad från vissa delar av flygplanet och sådär. Ja, fast jag såg ju till att inte flyga in i några kor då. Det kanske var en instrumental del av min strategi. Kör du på vägen, final. Det var lite snett, ja. Jag landar till vänster. Vänster som Miljöpartiet. Det är ett besked till dig som står på banan nu. Styr inte vänster. Nej. Vi ska byta över banan eller snarare efter. Ytterligare ett rökmål, eldmål på... Det är någon som störtar i luften också. Var det en kollektion? Ja, det kallas dra lite för långt. Vad kallades det, sa du? Då fick jag ge. Jag kan bara på någonting. Jag kan bara ge. Jag är förvånad över att vi ens bryr oss om att fälla in landningsställen. Det känns som att man sparar mer tid om man inte gör det. Nej, då var ju kärran så långsamt, ja. Ja. Det är inte nödvändigtvis en nackdel. Ja, de lätta kossarna verkar ju många av dem bortrensade. Då går vi på de ännu lättare då. Kossor med en skur. Det är nog så här lite flygsjukskapande det här, men när man flyger på låg höjd och så strafar man med pedalerna liksom så den ligger.
med nosen 10-15 grader off center så bara... Pff. Fan, jag skulle inte sluta att skjuta, det fanns ju fler kor där. Jag tror att jag har fått motor flame out. Skip a short final. RTB. Japp, yep, flame out bekräftad. God damn it. Men söndagspirat, luft, halvdåre. Varför glider du in framför mig för? Wow. Okej, okay, Airfix på final kommer in på vänster sida. Okej, okay, lyfta höger. Så ta kossor av dagen. Det där gick inte bra. Jag flög in innan hosen i hitbox. Gick ju jättebra. Trodde aldrig att hitboxen syns. Vad försökte du göra? Jag gick lite lågt så flög jag in i något osynligt, typ en osynlig ko. För just där jag flög var det inget. Det finns inga osynliga kor, det finns bara synliga kor. Jag vet inte, också kanske var kor. Bortförklaringar, circuit bortförklaringar. Nej. Vad annars kan jag liksom... Vad säger som en bird strike? Bird strike kan man säga. Bird strike. Aldrig sett eller hört det sen. Det finns, va? För mig. Det finns, men jag har aldrig sett det heller. Nej, jag har försökt att få det, men... Jag kanske har fått det, ja. Vi säger så. Jag tar mig i kapp om vi ska hålla toppoäng. Alltså, det är väldigt frestande att bara strafa flygplanen. Jag tänker inte stoppa dig. Alltså, det enda som stoppar mig just nu är att jag inte har en full last ombord. När jag väl har det så kanske jag faller för frestelsen. Jag menar, första priset i Kawabanga är inte någonting jag vill ha i alla fall. Vi ska ta och landa vänster sida på banan. Vad fan? Där blev någon ett eldmål. Shure är på väg tillbaka till bas. Jag blir lite för greedy. Vad kan det vara den här kommer dämpa? Jaha. Okej. Okay. Jag kanske
startade det planet jag redan hade landat med. Gör det igen. Gör det igen. För oss, Erik E. Kör du på vägen för landning? Jo, det där... Ja, jag kan backa med lastbil men inte med flygplan. Det är därför att en lastbil är designad för att du ska backa med den. Landa till höger. Till höger om medborgerlig samling. Det där var lite nära, vet du. Nej, det vet jag inte. Frågor på det. Gott, utgå. Det är lika bra att smälla det plan man landar med. Spar tid. Men vi visker sen på torsdag. Vad sa du? Nej, men vi ska inte sen på torsdag. Nej, men vi ska flyga med nosik på torsdag. Ja, men vi skins. Våra skins. Det. Vi kommer antagligen... Jag har skickat våra skins till dem, men jag vet inte riktigt hur... Alltså, det är en brist på information. Jag har inte fått briefing eller någonting, så vi får se hur det går. Okay. Jag tvivlar på att de vill ha oss på sin Discord. De har varit lite känsliga tidigare för vad de kallar konkurrerande verksamhet, så... Vi får se. De har stått för inbjudan och jag har accepterat. Det är liksom... Rest är upp till dem. Märkligt med konkurrerande verksamhet om de bjuder in oss alltså. Jag tror det har att göra med att de har för lite folk under sommaren. Men de tog inte ett sommaruppehåll. Det är min spekulation. Eller så är det inte samma personer helt enkelt. Jag menar, du och jag har ju pratat med Breadmaker här, va? Som är jäkligt vettig, och han flyger ju med dem. Ja, honom följer jag på YouTube. Jag brukar inte kolla så mycket, men... Nej, men precis. Så det är liksom... Alla grupper har sina positiva och negativa element. Samma med Master Arms. Oh. Då sätter vi rekord här, då. Det är bara minuter kvar. Hur skön. Vad dålig jag var idag. Jag var skön. Det såg ut att bli tankt. Jag landar högt. Sådär, då har jag tömt ett magasin där. På väg tillbaka. Jag tycker det är lite synd om Erik efter det där. Vadå? Nej, du får se sen när du räknar poäng. Hur lång tid tog kvar till Kawabanga? Det är ju en halvtimme, så du har ju klockan där. När den är på halv så... Nu har jag tagit hit. Jag har ju det här problemet att en av mina klockor går före. Och den andra visar 31, så. Men på instrumentpanelen på... Givetvis. Då har vi några minuter kvar en i alla fall. Minut. Vi har en minut. Han sitter i backspeglen. Jag försöker desperat få weight on wheels här, så att jag... Oh god, no! Oops. De har fått lite nya gnisseleffekter på hjulen, verkar det som. Det var länge sedan. Men det är nytt för mig, så back it off. Copy. Det var runt. En till. Ja, precis. Ja, nu är vi uppe i 50% i alla fall. 50%. Det var slutan. Hallå! Kawabanga! Nej! Jag var inte på. What? Det var märkligt. Oh.
Ska vi landa eller? Vad händer nu då? Landar vi. Och så slutför vi detta. Och sen så startar jag nästa uppdrag. Okej. Min tracker gör typ uppdaterar sin position varje sekund eller något, så det här liksom... Är sol i bakgrunden eller? Nej. Okej. Är det typ kölen som är för vit? Men... Sluta skjut på mig! Nej! Av alla så... det var nästan... Jag borde veta att det var du. Ja. Fråga på det. Du missar banan. Jag är inte på väg in för att landa. Inte än, okej. Okay. Skriver vår final. Har vi svälta framför varandra? Vad var det att göra? Det är 2-3 framför varandra tydligen. Ja, här kommer en som kattar in alla två stycken här. Jättebra. Ja, den som försökte knäcka mig lyckades rätt dåligt med det. Det var bara en ljudbang. Det kallas att leka, vet du va? Jag kallar det för att missa. Det var meningen. Det tvivlar starkt på. Åh, oh, nej! Magis? Nej, inte jag. Nej, vad jävlar! Ja. Oj, här kom det flygplan. Någon dusade rätt in i mig bakifrån. I'm still alive. Vem var det som flög in i mig? Det var jag. Jag försökte skjuta, okay. Men uppenbarligen så missade jag. Yep. Någon hör jag aldrig på hur vi ska landa. Så du betalar tillbaka sen FM Tomcat-rundan.